Hejsan, Leo här. Idag har vi fredagen den 8/4. När jag lägger upp det här så kanske det är lördag, jag vet inte. Sida skänker svenska pengar till afrikaner. Afrikanska befolkningen kommer på över 4 miljarder invånare till 2021. Ja, och det här står i Nya Tider. Inflation och hot om matbrist, då ökar Sveriges biståndet. Det är helt ofattbart. Hur fasken kan de öka det när de behöver det så själv här? Man är klart att man ska hjälpa länder. Det är ju inte snack om den saken. Den 6 april 2022. Carl Björkman skriver bra här. Samtidigt som svenskars vardag blir allt dyrare med ökade bränsle, el, mat, bostadskostnader, väljer regeringen att öka Sveriges bistånd till andra länder i form av det direkta humanitära stödet. Ukraina får till exempel, hör och häpna, 315 miljoner kronor. Men trots detta stora behov på grund av en pågående invasion får Ukraina inte mycket mer än andra länder. Etiopien får 302 miljoner. Syrien får 285 miljoner. Och Afghanistan får 245 miljoner kronor. Bland mottagarländerna för ekonomiskt stöd från Sida. Ja, Sida är från alla. Den blufforganisationen. Lägg ner Sida, säger jag bara med bestämdhet. Det ska vara ideella. Under 2022 återfinns även länder som Ryssland och Nordkorea. Det ser man. Vad ni lägger era skattepengar till. Jag tycker att man ska hjälpa. Självklart. Men det är Ukraina som ska ha den hjälpen i första hand. I så fall. Under pressträffen på onsdagen meddelade biståndsminister Matilda Ernkrans S tillsammans med Jakob Värman, chef för Sida humanitära stöd, att Sverige kommer att utöka sina betalningar till FNs fond för katastrofbistånd CERF med 69 miljarder kronor och 35 miljoner kronor till FNs flyktingsorgan UNHCR. Alltså Matilda Ernkrans, socialdemokrat, och tillsammans med Jakob Värneman, chef för Sida, för Sidas humanitära stöd. Ja, det är ju så att de lever flott, den där mannen, Jakob. De har det så bra ställt, de som jobbar inom Sida. De är mångmiljonärer. Och bor i flotta hus och allting. Det vore bättre att det finns andra organisationer som kunde hjälpa till. Som inte stoppar pengarna i egna fickor. Enligt Ernkrans befinner vi oss i ett mycket allvarligt läge med höjda livsmedelspriser och matbrist efter kriget i Ukraina. Eftersom det drabbar fattiga befolkningar med snabbt ökande befolkningar är det upp till Sverige och svenskarna att öppna plånböckerna, menar man indirekt.
Det är väl för fan bättre att han öppnar sin egen plånbok. Ja, nu tog jag i ett grovt ord med all rätt. Jag tycker det är för bedrövligt. Och sida av allt. Det säger en hel del, va? Det är många som inte vet det. Men det är en organisation som jag inte litar på. Inte ett endaste dugg. De stoppar många pengar i sina egna fickor och bygger dyra hus som inte människa har råd att bo i överhuvudtaget. Nej, bevara mig väl. För det, både FN, lägg ner FN för den delen också. Och UNSHSR, lägg ner dem med. Det ska vara ideella organisationer som ska sköta sådana där saker. Det ska kunna göras mycket billigare. Och då skulle de få mer pengar också. Det behövs, de här pengarna behövs här hemma. Vi har det tillräckligt, vi har det tillräckligt besvärligt här hemma i Sverige. Så är det. Tack för att ni tittar. Prenumerera. Det är gratis. Och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Det var mitt lilla för idag. Ja, det kommer lite till också.